för det första så är det ju en, det som kallas för kostymfilm. Alltså den utspelas i svunnen tid. När man bestämt början på 1900-talet. Omspänner år 1907 till 1921. Och är en familjehistoria. Man kan kanske kalla den en slags kärlekshistoria också. Huvudrollen är den som nämns i titeln på filmen, Maria Larsson, som är arbetarhustru med 7 barn och en ganska besvärlig man. Och mannen heter Sigfrid eller Sigge. Och den tredje, om man ska tala om det, en slags kärlekstriangel också i filmen, är fotografen Pedersen, kallad Piff Paff Puff. Och de här spelas av Maria Heiskanen, som spelar Maria Larsson. Mikael Persbrandt spelar mannen Sigge. Och Jesper Christensen från Danmark spelar fotografen Pedersen.